För 69 år sedan hände något som för alltid skulle komma att prägla monarkin. Kung Carl Gustaf, som då bara var ett år gammal hans systrar och hans mamma drabbades av en stor sorg som påverkade dem resten av livet. En söndag i januari 1947 Kungens pappa, Gustaf Adolf, var på väg hem till Sverige med flygbolaget KLM efter en jaktresa i Nederländerna. Planet mellanlandade på Kastrup och lyfte sen mot Bromma. Men någon hade glömt att ta bort kilen som fixerade det bakre höjdrodret, och kraschen var ett faktum. Alla ombord på planet dog, och plötsligt var kungen och hans syskon utan far. Gustav Adolfs död satte djupa spår hos barnen. Familjen talade inte om olyckan hemma och kungen fick inte reda på sanningen förrän han var sju år gammal. Kungen sa i ett känslosamt tal efter tsunamikatastrofen att han vet hur det känns att inte ha en far. När han fyllde 70 år överraskades han av kronprinsessan Victoria med ett tal. från hjärtat. Hon sa då att hon vet vad det betyder att ha en pappa och att kungen för henne är en källa till lugn och trygghet.